Vad tror du att Öloppet kan bidra med i framtiden? Jag är övertygad om att det blir ett återkommande arrangemang där vi då lyfter och belyser skärgården så att många göteborgare hittar ut. För det är fortfarande många göteborgare som inte har varit i skärgården, sin egen skärgård, så jag hoppas verkligen på det. Jag tror även att det blir naturlig folkfest. Jag hoppas på det, att så som det var nu i somras, så var en fantastisk uppslutning på alla öarna. Jag hoppas att det blir att det återkommer. Vad kan ni på Styrsöskäret och isbolaget erbjuda deltagare och publik för att ge dem en härlig upplevelse? Dels har vi ju naturligtvis sommaröppet när det här arrangemanget går stapeln. Och då har vi dagöppet, vi har musikarrangemang vissa gånger på sommaren och på hösten likaså. Populära artister som kommer hit. Det är väldigt, väldigt roligt. På pensionatskäret så har vi middagspaket, vi har öppet hotellet och restaurangen som man kan äta och bo åt. Varför valde ni att vara med som samarbetspartner i Öloppet 2012? Jag tycker det här är väldigt, väldigt roligt arrangemang. Jag blev nyfiken på det på en gång. Väldigt spännande. Vi har aldrig sett något liknande arrangemang här i skärgården tidigare. Vi har haft hamnfester, vi har haft musikfestivaler, visfestivaler. Det var ett både mat- och dryckarrangemang, men inte just idrott. Det har varit en del seglingsarrangemang utanför Långedag. Men inte någon idrottsaktivitet. Det är väldigt intressant. Mycket roligt. Hur tror du att Öloppet kan påverka näringslivet här i skärgården? Jag tror att det kan påverka ganska mycket. Dels får vi möjligheten, alla företagare, gör någonting gemensamt. Ett sådant här stort arrangemang får oss och deltagare ihop och skapa marknadsföring för hela skärgården. Vi visar det bästa av skärgården. Och privatpersoner gått man och huset bara för att deltaga. Så det har blivit en gemenskap i skärgården som jag verkligen uppskattar. Och möjligheten att finna en ny målgrupp som inte haft tidigare, det är väldigt kul. Vad är din känsla inför att Öloppet nu startar i Göteborgs södra skärgård? Jag tycker det är jätteroligt. Kul att man använder denna delen av Göteborg också. En fantastiskt vacker plats och verkligen kul att visa upp den för väldigt många.